Tack för gåvan som du har varit med och gett. Thank you for your gift that you've contributed with. Det här är Patricia som ska tolka mig idag. This is Patricia and she will translate for me today. Hon svarade på 10 sekunder när jag skickade ett sms. She answered in 10 seconds when I asked her. Det är rekord. That's a record. Jag är så tacksam till Gud för den här terminen. I'm so grateful to God for this term. För att se alla nya människor som kommer. Seeing all the new people who come. Ni som jag predikar för idag är inte samma som jag predikade för ett halvår sedan. All you people that I'm preaching to today are not the same people I did half a year ago. Och pastor Emanuel, tack för det du gör. And Pastor Emmanuel, thank you for what you do. Ni lär oss någonting med tillbedjan. You teach us something about worship. Ni lär oss någonting om himlen. You teach us something about heaven. Om syskonskap. Of siblinghood. Schysst. Tänk att få stå och tillbe Gud tillsammans med alla språk från alla folk. Imagine standing around and worshiping God in all languages. Vi gör det idag i kyrkan. We're doing that today at church. En försmak av himlen. It's a pre-taste of heaven. Jag tror att vi kommer att få se fler språk och folkgrupper i vår kyrka. I think we will see more languages and peoples in our church. Så det är en försmak. So this is just a taste. Ett profetiskt försmak. A prophetic taste. Jag vill läsa en bibeltext tillsammans med er ifrån Johannes 15. I want to read a text from John 15. Jag läser den på svenska först och så läser Patricia den på engelska. Det är från det 15:e kapitlet, vers 11 till 17. I will read in Swedish first and then Patricia will read in English. And it's the 15th, chapter 15, verses 11. Det är från Jesu avskedstal. It's from the last speech of Jesus when he says goodbye. Det står så här. It says this. Jag läser svenska först. Detta har jag sagt för att min glädje ska vara i er och er glädje ska bli fullkomlig. Mitt bud är detta, att ni ska älska varandra som jag har älskat er. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner om ni gör vad jag befaller er. Jag kallar inte längre tjänare, ty en tjänare vet inte vad hans herre gör. Jag kallar er vänner, därför har jag låtit er veta allt jag har hört av min fader. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt till att gå ut i världen och bära frukt. Frukt som består, och då ska Fadern ge er vad ni ber honom om i mitt namn. Detta befaller er, att ni ska älska varandra. I have spoken these things to you so that my joy may be in you and your joy may be complete. This is my command, love one another as I have loved you. No one has greater love than this, that someone would lay down his life for his friends. You are my friends if you do what I command you. I do not call you slaves anymore, because a slave doesn't know what his master is doing. I have called you friends, because because I have made known to you everything I have heard from my Father. You did not choose me, but I chose you. I appointed you that you should go out and produce fruit, and that your fruit should remain, so that whatever you ask the Father in my name, he will give you. This is what I command you. Love one another. Jag ska strax predika därifrån. And I will soon preach from this scripture. Jag vill också säga att dopgraven är ju öppen här idag. Vi har vatten i dopgraven. I also want to say that it's available to get baptized today. Vi har ju bett om dop idag. We've been praying for baptisms today. Och det blir dop idag. And there's going to be a baptism today. På Sandvikengården om inte annat. On Sandvikengården. Något av våra konfirmander. A few of our ja, det heter något. a few of our I don't know what that's called. Young people. Young people, some Yeah. youth are going to get Det blir baptized. dop idag. There's going to be baptism today. Det är fantastiskt. Om du vill bli döpt så finns den möjligheten. And if you want to get baptized, there's an opportunity for you. Det är Jesus sista tal. It's Jesus' last speech. Han talar om vinträd och grenar. He's talking about the vine and branches.
Huvudsyftet är att bli kvar i honom. His main point is to remain in him, Att vara kvar i honom. to remain in him. Om vi är kvar i honom bär vi rik frukt. And if we remain in him, we will have fruit. We will bear fruit richly. Om du vill ha ett bra mål för sommaren, If you want a good goal for summer, bli kvar i honom. remain in him. Det är kontentan i hela texten. This is what the whole text is about. Bli kvar i honom. Remain in him. Och så säger han här att Jesus ska ju strax lämna sina lärjungar. And he's saying that Jesus is about to leave his disciples. Och då säger han någonting väldigt viktigt. And then he says something really important. Jesus är ju centrum, lärjungarna är omkring honom. Jesus is at the center and the disciples are around him. Vad händer när centrum förflyttas? And what happens when the center is moved? Man blir orolig. You get afraid or worried. Så Jesus uppmanar dem, älska varandra. So Jesus is encouraging them, love one another. Och jag återkommer till detta under den här våren. And I keep coming back to this spring. Jag tror att det är ett tilltal från Gud. I think it's a word from God. Vi som kyrka behöver älska varandra. We as a church need to love one another. Och när jag talar om kyrka så talar jag inte bara om Korskyrkan. And when I'm talking about church, I'm not talking only about Korskyrkan. Jag talar om Kristi kropp på jorden, hela kyrkan. I'm talking about the body of Christ on earth, the whole church. Vi behöver älska varandra. We need to love one another. Problemet är The problem is, när Jesus försvinner ibland when Jesus sometimes disappears och vi inte har kvar fokus, and we don't keep our focus, då börjar vi bråka. then we start quarreling. Vi vet inte vad vi ska göra. We don't know what to do. Här blir lärjungarna ensamma. Here the disciples are left alone. De får den helige ande. They get the Holy Spirit. Och Jesus ger dem också ett uppdrag And Jesus also gives them a commandment att bära frukt. Gå ut i hela världen och bära frukt. to go out and bear fruit. Ibland har vi glömt detta uppdrag. Sometimes we've forgotten this command. Och när det inte är i fokus And when that's not our focus, så börjar vi strida med varandra istället. we start to fight with one another instead. Så den här texten, när vi glömmer bort den, So this scripture, we forget it. så blir kyrkan knasig. Then church becomes weird. Vi glömmer vårt uppdrag. We forget our mission. Vi glömmer att älska varandra. We forget to love one another. Då blir kyrkan konstig. And then church is weird. Det är inte kyrkans uppgift. That's not the mission of the church. Tycker du så? Do you think that? Och du tycker så? And you think that? Det blir knasigt. It's just bad. Jesus säger, Jesus says, älska varandra. love one another. Gå ut i världen och bär frukt. Go out into the world and bear fruit. Det är vårt uppdrag. That is our mission. Vi får aldrig glömma det. We can never forget that. Gör vi det, If we do that, då går vi fel. then we're going the wrong way. Jag ska inte predika över hela texten. I'm not going to preach about the whole text, Men Jesus säger, bära frukt som består. but Jesus says, bear fruit that lasts. Vad består? What lasts? Inte mitt hår i alla fall. Not my hair, that's for sure. Och inte några av er andras heller. And not some of you people out there either. Skönhet. Beauty, Vi försöker underhålla den. we try to keep it up, Men den består inte. but it doesn't last. Det ser ni också. You see that Fast as det fanns well? inget från början heller. Det finns mycket saker som vi försöker jobba på som inte består. There's a lot of things that we try to work on that doesn't last. Vad är frukt som består? And what is fruit that lasts? Fråga din granne. Ask your neighbor, Vad är för frukt? Vilken frukt är det som består? what type of fruit lasts? Vad är det Jesus säger här? What is Jesus saying here? Ni ska bära frukt som You're består. supposed to bear fruit that lasts. Fråga din granne. Ask your neighbor.
Jag tänker inte ha något förhör. I'm not going to question you. Jag tror ni redan har kommit på massa smarta saker. I think you've probably thought of a lot of smart things. Jag vill läsa ett bibelord till, bara lägga till det. I want to read another scripture for you and add that. Jag vill läsa från första Korinthierbrevet I want to read from the 1 Corinthians 13 13 och 13. and 13. Men nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och störst av dem är kärleken. Now these three remain, faith, hope and love, but the greatest of these is love. Jag vill tala om de här tre sakerna. I want to talk about these three things. Tre saker som består. Three things that last. Tre saker som du den här sommaren, du kan bära den här frukten. Three things that you this summer, you can bear this fruit. Det är inte ouppnåeligt. It's not unachievable. Det är någonting som du och jag kan bära den här sommaren. It's something that you and I can bear this summer. Jesus kallade sina lärjungar att bära frukt som består. Jesus called his disciples to bear fruit that lasts. Det låter ju jättestort. Sounds really big. Hur ska jag kunna passa in i den här kartan? How should I fit into this map? Du kan bära tre saker som bär frukt den här sommaren. You can Tre saker som bär frukt bestående. you can have three things that bear fruit this summer. Och det första är tro. And the first thing is faith. Trons centrum är Jesus. The center of faith is Jesus. Att förlita sig på Guds löften i Jesus. To trust God's promises in Jesus. Att sprida denna tro. To spread this faith. Att sprida Jesus. To spread Jesus. Jesus samtalar med Nikodemus. Jesus is talking to Nicodemus. Vad händer i Nikodemus liv? And what happens in Nicodemus's life? Jag tror att hans tro väcks till liv. I think his faith came alive. Vad är det som har hänt i Bartimeus liv? What happened in Bartholomew's life? Han sitter vid vägkanten. He's sitting by the side of the road. Jesus går förbi. And Jesus passes by. Och redan innan så ropar Bartimeus, förbarma dig. And even before he's gone by, Bartholomew yells, have mercy. Vem hade berättat det för Bartimeus? Who had said that to Vem hade Bartholomew? sått det fröet? Who had sown that seed? Någon hade berättat, det kommer en man som heter Jesus och han kan förändra ditt liv. Somebody had told him that there's a man coming here and his name is Jesus and he can change your life. Jag vet inte hur det samtalet hade försiggått. I don't know how that conversation happened. Men någon hade berättat. But somebody had told him. Någon hade sått ett frö. Somebody had sown a seed. Det kan du och jag också göra. And you and I can do that as well. Berätta om Jesus. Tell people about Jesus. För Jesus, det fröet, det föder tro. Because Jesus, that seed, it bears fruit. Or bears faith. Tro är en bestående gåva. And faith is a gift that lasts. Ett bestående frukt. It's a fruit that lasts. Jag tänker på Zacchaeus. I think about Zacchaeus. Han sitter i ett träd. Sitting up in a tree. Vad hade han hört? And what had he heard? Han hade hört någonting bra om Jesus. He had heard something good about Jesus. Men någonting bra kan vi väl säga om Jesus. And something good I'm sure we can say about Jesus. Även om vi inte har gått i söndagsskola. Even if we haven't gone to Sunday school. Något litet kan du väl i alla fall få fram om Jesus. Something small, maybe you can say that about Jesus. Senapsfröet är litet. The mustard seed is small. Någonting litet om Jesus. Something small about Någonting Jesus. gott om Jesus. Something good about Jesus. Det kan växa i någon människas liv. It can grow in somebody's life. Frukt som är av evighetsvärde. Fruit that has eternal value. Frukt som består. Fruit that lasts. Så jag skulle vilja uppmuntra oss alla. So I would like to encourage us all. Tala mycket om Jesus. Talk a lot about Jesus. Tala om de stora berättelserna om Jesus. Talk about all the big stories about Jesus. Vi lever i ett sekulärt land. We're living in a secularized country. Många vet inte om att Jesus är god. And a lot of people don't know that Jesus is good. Många vet inte om att Jesus kan göra mirakler. A lot of people don't know that Jesus can do Många vet miracles. inte om att Jesus älskar de förlorade. A lot of those people don't know that Jesus loves the lost people. Många vet inte om att Jesus älskar sådana som är nerkletade av synd. A lot of people don't know that Jesus loves people who are just dirty by sin. Men några av oss kan de berättelserna.
But some of us know those stories. Berätta dem. So tell them. Det föder tro. It bears fruit in faith. It gives faith. Nästa sak var hopp. The next thing was hope. Hopp i en hopplös värld. Hope in a world that's hopeless. Så mycket den här våren har talat om hopplöshet. So much this spring has been talking about hopelessness. Pandemi, Pandemic, krig, war, inflation, inflation, name it. you name it. Så mycket av tryck. So much pressure. Det är hopplöst, säger många. A lot of people say it's hopeless. Men Bibeln talar om ett hopp. But the Bible talks about a hope. Kristen tro är hoppets tro. Christian faith is the faith of hope. Att Gud håller sina löften. That God keeps his promises. Om du tittar på Israels historia. If you look at the history of Israel, Gud talade. God spoke. Och han höll sina löften. And he kept his promises. Titta på Jesus. Look at Jesus. Gud lovade att det skulle komma en frälsare. God promised that a savior would come. Kom det någon? Did somebody come? Det kom någon. Somebody came. Vi firar år 2022. We're celebrating 2022. Sen Kristus föddes. Since Jesus was born. Men Gud sa det redan långt innan. But God said that way before. Han höll sina And löften. he kept his promises. Det finns hopp. There is hope. Även för framtiden. Even for the future. Gud är ingen lögnare. God is not a liar. Han har inte uppfyllt allt än. He hasn't fulfilled everything yet. Men han kommer att göra det. But he will. Så vi kan tala hopp in i människors So we liv. can speak hope into people's lives. Det finns en evighet med Gud. There is an eternity with God. Det finns frälsning. There is salvation. Det finns en ny himmel och ny jord. There's a new heaven and a new earth. Det är inte hopplöst. It is not hopeless. Jag tänker på hopp också för nutiden. I think about hope for today as well. Jag tänker på äktenskapsbryterskan som kommer till Jesus. I think about the woman who broke her, In adultery. the adulterous woman. Vad hade hon hört? What had she heard? Ja, men det finns ju hopp för mig nu. Well, there's hope for me now. Kvinnan med blödningar. The woman with bleeding. Det finns hopp nu. Jag kan bli frisk nu. There's hope now. I can be healed now. Hoppet ligger inte bara i framtiden. Hope is not just in the future. Hoppet finns nu. Hope is now. Det finns förändring nu. There's change now. I min familj. In my family. I min sjukdomssituation. In my situation of I min illness. ekonomiska In my situation. economy. Så finns det ett hopp. There's hope. Han heter Jesus Kristus. And it's Jesus Christ. Och vi behöver så hopp. And we need to sow hope. Här satt lärjungarna. Here the disciples were sitting. Jesus sa till dem. And Jesus told them, Bråka inte. don't fight. Älska varandra. Love each other. Bär frukt. Bear fruit. Frukt som består. Fruit that lasts. Vad kan det vara? What could that be? Och ibland blir vi för djupa. And sometimes we become too deep. Jag älskar teologi. I love theology. Men man kan ju ta det enkla först. But maybe you can take the simple things first. Hopp, Hope, tro faith, och kärlek. and love. Ja, men det är ju grunderna. Oh, but those are that's the foundation. Börja där. Start there. Vi sår hopp, We sow hope. vi sår tro We sow faith. och så talar vi också om kärlek. And then it also talks about love. Vad är eftersmaken av våra liv? What is the aftertaste of our lives? Tänk om det skulle kunna vara målet för våra liv. What if that could be the goal for our lives? Efter Anders så fick jag mer tro. After Anders, I got more faith. Så fick jag mer hopp. I got more hope. Och det fanns en som älskade. And there was somebody who loved. Tänk på kvinnan vid Sykars brunn. Think about the woman by the well of Skicka. Vad var det hon upplevde? What did she experience? En trött Jesus. A tired Jesus? Ja, Yes. men hon mötte någonting mer. But she met something else. En man som älskade henne. A man who loved her. Inte på det sätt hon kanske hade upplevt tidigare. Not in the way that she had experienced before, maybe. Utan en människa som
älskade henne rakt igenom, inte såg vad hon hade gjort. But a person that loved her through and through, not because of what she'd done. Han såg vad hon hade gjort. He saw what she had done. Han dömde henne inte. He didn't judge her. Han upprättade henne. He restored her. Det står om Jesus att han var full av barmhärtighet. It says that Jesus is full of mercy. Det är kärlek i praktik. That's love in practice. Nu består tro, hopp och kärlek. Now the things that last are faith, hope, love. Det här är inte rocket science. This isn't rocket science. Att visa kärlek. To show love. Det är att öppna sin plånbok. It's to open your wallet. Jag vet att det kan vara svårare än att åka till månen. I know that can be harder than to go to the moon. Men det är att öppna sin plånbok. But opening your wallet. Det är att öppna sitt hem. Opening your home. Det är att böja sina knän. Is to Det är att bend your sträcka ut sina knees. händer Is to reach out a hand till din granne och vän. to your neighbor and friend. Att visa kärlek. To show love. Det här är bestående frukt. This is fruit that lasts. De kanske inte kommer ihåg dina ord. They might not remember your words. De kanske kommer ihåg din berättelse om Jesus. They might remember your story about Jesus. De kanske kommer ihåg ditt vittnesbörd. They might remember your testimony. Det ger hopp. That gives hope. Men de kommer också komma ihåg. But they will also remember Det var de som fyllde min frys. those were the ones that filled my fridge. Det var de som grät tillsammans med mig. They cried with me. Det var de som visade kärlek. It was they who showed love. Jesus säger, Jesus says, jag sänder er ut i världen I'm sending you out into the world att bära frukt. to bear fruit. Frukt som består. Fruit that lasts. Hur svårt kan det vara, kan vi tycka? Oh, how hard can it be? You might think. Vad ska vi göra då? Oh, what are we supposed to do? Det kanske inte är så svårt. Maybe it's not so hard. Det kanske är att vi öppnar ögonen Maybe it is that to open your eyes och berätta för dem vi möter. and tell to the people that you meet. Och kanske om vi möter någon som är behövande. And maybe you meet somebody in need. Vara praktisk. To be practical. Kärlek, Love, hopp hope, och tro. and faith. Det kommer att bestå. That will last. Mitt hår gör inte det. My hair doesn't. Din skönhet, förlåt mig, inte heller. Your beauty, I'm very sorry, but it won't either. I'm stoned. Jag blir stenad. Är det inte ledsamt Isn't it sad när kyrkan har gjort tvärtom? when church has done the opposite? Vi har glömt uppdraget. We forgot our mission. Vi sitter kring bordet We're sitting around our table och bråkar. and we're fighting. Du tycker så, You think this? du tycker Oh, så. you think that? Och så har vi glömt uppdraget. And then we forgot our mission, our command. Vi bär ingen frukt där hemma när vi bråkar. We're not bearing any fruit at home when we're fighting. Vi är inte kallade till det. We're not called for that. Gud kallar oss, gå ut i världen. God calls you to go out into the world, Bär frukt som består. bear fruit that lasts. Vad kan det vara? What could that be? Ja, det finns många saker. Well, there's a lot of things. Men jag har sagt till dig idag And I've told you today att det handlar om tro, that hopp och kärlek. it's about faith, hope, and love. Du kanske fick andra svar när du satt och samtalade And där. maybe you got other answers when you were talking amongst yourselves. Det var nog inte fel det heller. And probably that wasn't Du wrong. kan göra det också. You can do that too. Om du har gjort de första 3. If you haven't done the first, if you've done the first 3 ones, Fortsätt med det. then keep up. Keep it up. Amen. Amen. Låt oss be. Let us pray. Fader i himmelen, jag tackar dig för att du älskar oss. Father in heaven, I thank you for loving us. Tack för att du gav din enda son för vår skull. Thank you for giving your only son for our sake. Förlåt mig då jag har suttit och bråkat. Forgive us for having sat there fighting. Förlåt när vi har glömt uppdraget. Forgive us when we've forgotten our mission. Förlåt oss när vi har stirrat ner i bordet och glömt vad som finns utanför. Forgive us when we've stared down our own tables and forgot what's outside. Herre, jag ber. Lord, I pray, Kom med din helige Ande. come with your Holy Spirit. Sätt våra hjärtan i brand. Put our hearts on fire. Kom helige Ande. Come, Holy Spirit. Sätt våra hjärtan i brand. Set our hearts on fire. Låt oss få se med dina ögon. Let us see with your eyes. Låt oss få känna med ditt hjärta. Let us feel with your heart. Låt våra fötter bränna som dina fötter brände. Let our feet burn like your feet burned. Jag tackar dig för mina syskon. I thank you for my brothers and sisters. Jag tackar dig för alla kyrkor i Karlstad. I thank you for all the churches in Karlstad. Jag tackar dig för alla kyrkor i Värmland. I thank you for all the churches in Jag tackar dig Värmland. för mina syskon i Sverige. I thank you for all our siblings in Sweden. Tack för mina syskon. Thank you for my siblings. Även om de ser ut annorlunda och lovsjunger annorlunda. Even if they look different and they worship different,
så är de mina syskon. They're my brothers and sisters. Tack för mina syskon. Thank you for my siblings. Tack för mina syskon. Thank you for my siblings. Jag ber för dem idag. I pray for them today. Kom helige Ande över oss alla idag, Herre. Come, Holy Spirit, over everyone today. Jag ber om I det. pray about that. Kom helige Ande över oss alla idag, Herre. Come, Holy Spirit, above on all of us. Jag vill också fråga, I also want to ask, du kanske inte har tagit emot Jesus. maybe you haven't received Jesus. Vi behöver inte titta just nu, We don't have to look now, men jag vill fråga dig idag. but I want to ask you today. Du kanske inte har tro. Maybe you don't have Du, kan, faith. du kanske, eller jag ska säga, du kanske inte har satt din tilltro till Jesus. Or I should say, maybe you haven't put your trust to Jesus. Du kanske aldrig har öppnat ditt hjärta för Jesus. Maybe you've never opened your heart for Jesus. Du kan öppna ditt hjärta för Jesus idag. You can open your heart for Jesus Du kan today. be en enkel bön. We can pray a simple prayer. Säga, Jesus, jag behöver dig. Say, Jesus, I need you. Jag har gått min egen väg. I've gone my own way. Förlåt mig. I'm sorry. Jag vet att du dog och uppstod för mig. I know you died and rose again for me. Jag vill att du ska bli min frälsare. I want you to be my savior. Ta emot mig som jag är. Receive me as I am. Jag vill följa dig. I want to follow Jag you. vill bekänna dig som Herre. I want to confess you as Lord. Amen. Amen. Var du här idag som säger jag vill bli kristen idag. Jag vill bli frälst idag. If you're here today and you feel that I want to become a Christian today, Du kan väl bara räcka din hand och jag vill be tillsammans. Tänker inte kalla fram dig eller så. Jag vill bara be en enkel bön tillsammans med dig. then just lift your hand and you don't have to come up here, but I just want to pray for you where you are. Ge den möjligheten. I'm giving that opportunity. Tack. Thank you. Tack Gud för du ser de beslut som fattas. Thank you, God, for seeing the decisions that are being made. Amen. Amen. Vi ska fira nattvard. We're going to go into communion. Det är ju så fantastiskt. That's amazing. Få lovsjunga tillsammans med allt Guds folk. To get to worship together with all the people of God Och få fira nattvard and tillsammans. to celebrate the Lord's Supper together. Himlen Heaven på Nygatan 16. on Nygatan 16. Vi lovsjunger och så ska Anna leda oss i nattvard. Let's worship, and then Anneli will lead us into communion.